du har ju skickat mig text emellanåt som jag har fått läsa och sen har vi träffats och jag har haft vissa synpunkter ibland och det låter så hårt säga synpunkter, men jag möjligtvis kanske kan säga, jag har ju ibland haft förslag på hur man kan renodla eller hitta bågar som finns i texten som jag minns liksom hur det är tänkt. Det är väl mer av den typen. Och det, fast jag ser inte det som att jag har gjort det så mycket, utan att vi tillsammans har tittat på texten och sett hur kan vi renodla den mer egentligen. Du har varit så bra för mig för att du har sagt att du är där men du lägger dig inte i, men jag finns där om du vill så här, fråga något eller liksom ha hjälp med någonting och så. Så det, förtroendet har varit så himla skönt, och det var vid ett tillfälle där du sa en jäkligt bra sak när det kom till den här en karaktärs utveckling som jag inte hade sett så tydligt och vilken roll det spelade för hela helheten liksom. Den passerade pojken i gänget som den inte gick bra för alls. Liksom. Att man fick följa det vidare hela vägen. Så att, och det känns nu som helt jätteviktigt. Ja, men det är väl en av de broarna eller bryggorna som jag vet att jag själv har jobbat med. Så att det blev väldigt tydligt för mig när det inte var det, riktigt var där. Men alltså, det är ju liksom, det är ditt verk nu. Det ska ju vara din tolkning av det. Eller det är inte min uppsättning längre. Nej, du får komma min text. Ja, tack. Du är välkommen.